Hej och mycket välkomna till Europahuset som är Europaparlamentets och EU-kommissionens gemensamma mötesplats i Stockholm. Och här ordnar vi regelbundet debatter och samtal om frågor som avgörs på EU-nivå och som därmed förstås är viktiga för oss som bor och verkar i Sverige. I nästa vecka så återsamlas Europaparlamentet för sin första plenarsession som det kallas i Strasbourg efter semesteruppehållet. Och som vanligt nu för tiden är en av höjdpunkterna under septembersessionen det årliga talet med den efterföljande debatten om det som kallas för tillståndet i Europeiska unionen. Och det här talet det hålls av EU-kommissionens ordförande. Och för EU-kommissionens nuvarande ordförande Ursula von der Leyen så är det tredje gången som hon håller ett sånt här tal i nästa vecka. Och från Europaparlamentets utgångspunkt så är syftet med detta tal och den efterföljande debatten det är att visa på att tillståndet i Europa som ett av de främsta uttrycken för europeisk demokrati. Och det är ett av de tillfällena som kommissionens ordförande granskas av medborgarnas folkvalda representanter, alltså Europaparlamentarikerna, på EU-nivå. Von der Leyen-kommissionen, alltså Ursula von der Leyen och hennes 26 kommissionärskollegor nådde i våras halvtid för sin femåriga mandatperiod. Och ledstjärnan för kommissionen är sex prioriteringar och inom de här prioriteringarna har kommissionen lagt fram ett stort antal förslag som medlemsländernas regeringar och Europaparlamentet tillsammans beslutar om. Och det handlar om det som kallas för EUs gröna giv. Det handlar om ett Europa som är rustat för den digitala tidsåldern. Det handlar om en ekonomi för människor. Det handlar om ett starkare Europa i världen. Det handlar om främjande av vår europeiska livsstil. Och det handlar också om en ny satsning på demokrati i EU. Och så här halvvägs in i perioden. Hur har det då gått för kommissionen hittills? Har den gjort det den har lovat att göra? Och inte minst, hur har kommissionen hanterat de kriser som uppstått under mandatperioden? Jag tänker framförallt på covid-19-krisen, Rysslands invasion av Ukraina och de följdverkningar som invasionen fått i form av bland annat hög inflationstakt och skenande energipriser, en väldigt aktuell fråga just nu. Och om dessa frågor så ska vi tala med fyra av de 21 svenska ledamöterna i Europaparlamentet. Abir Al-Salani från Centerpartiet, välkommen. Jakob Dalunde från Miljöpartiet. Evin Inchir från Socialdemokraterna, ni är med oss här i Europahuset. Och sedan så har vi Charlie Weimers från Sverigedemokraterna som är med oss på länk från Bryssel. Välkommen Charlie också. Och för ordningens skull så ska jag också säga det att vi har bjudit in samtliga svenska Europaparlamentariker, alltså från samtliga svenska partier som är representerade i Europaparlamentet. Men de andra partierna har inte kunnat medverka med representanter här idag. Så är det sagt. Och så ska jag också säga att jag själv heter Claes Jansson och jag arbetar på Europaparlamentets kontor här i Stockholm. Och det är jag som har förmånen att hålla i detta samtal med er fyra ledamöter. Och då så, State of the Union som det kallas på engelska, tillståndet i EU-debatten nästa vecka. Vad betyder den för er? Hur viktigt är talet? Abir Al-Salani, vad säger du? Ja, kul att vara här, tack. De här talen är ju väldigt viktiga. De anger ju tonen för det kommande året lite grann och lite prioriteringar, lite vad som Ursula och hennes kommissionärer tycker kommer att vara ledande. De är ju egentligen i förväg också lite förhandlade med parlamentet och de grupper som finns. Vi i Renew-gruppen till exempel skickade 3 A4 sidor långt brev till Ursula innan under den här veckan för att kunna påverka hennes agenda redan liksom tidigt. Så det är ganska viktigt. Det sätter tonen, det liksom möjliggör, synliggör prioriteringarna. Men sen så knatar vi på som vanligt. Mer om innehållet i det här brevet om vi har tiden. Och Jakob Dalunde, vad betyder den här tillståndet i Europadebatten för dig och för ditt parti? Ja, men det är ett otroligt viktigt verktyg för att kunna signalera till dels det politiska systemet på EU-nivån, men kanske än viktigare till medborgarna över hela Europa. Vad är den politiska inriktningen?
så att man som väljare och som medborgare kan få en större känsla för åt vilket håll är Europas politiska ledning på väg åt. Och jag är väldigt glad att det här eventet ordnas idag, men jag kan bli också lite frustrerad över lite uppmärksamhet det faktiskt får i de vanliga medierna. Varför sänds inte det här i Aktuellt på kvällen eller i TV4? Varför är det inte politiska kommentatorer som analyserar så att väljarna får en större inblick i hur Europa leds? Vi gör vårt bästa för detta. Evin Inchir, vad betyder tillståndet i Europadebatten för dig? Nej, men precis så som det är tredje gången för von der Leyen som ordförande att då deklarera eller läsa upp hennes prioritering för kommande år, vilket då det handlar om, så är det också tredje gången vi kommer få höra det om som EU-parlamentariker att ta del av just det samtalet. Och det är ju som det har sagts, det handlar om att blicka framåt, vad är prioriteringen, men också blicka tillbaka, vad är det som har gjorts. Så det sätter verkligen agendan för kommande år, och där har vi också möjlighet, både i förväg, precis som liberala gruppen, så har också den socialdemokratiska gruppen sänt in ett brev där vi har satt våra prioriteringar för vad som är viktigt för oss. Mm. Och de frågorna som faktiskt har drivits de senaste åren, visst har det varit att von der Leyen själv har brunnit för vissa frågor, men en hel del frågor har vi också varit med och påverkat. Så där handlar ju om, där ger det oss en möjlighet till, och till ett ansvarsutkrävande för det som har varit, men också en möjlighet att påverka för det som kommer. Ja, tack så mycket. Och Charlie Weimers, Sverigedemokraterna, och du sitter också i den gruppen i Europaparlamentet som kallas för ECR och som har en ganska kritisk syn på vad EU är och vad EU bör vara i framtiden. Hur ser du på den här debatten i nästa vecka? Vad betyder den för dig och för ditt parti och för din partigrupp? Ja, det finns ju en anledning till att SVT, TV4 och andra medier runt om i Europa inte sänder Ursula von der Leyens State of the European Union-tal. Och det är ju att hon är en icke-folkvald EU-byråkrat utan folkligt mandat. Hennes uppgift borde ju vara att se till att handeln fungerar snarare än något annat. Men trots att kommissionen inte kan avsättas av väljarna så gör ju kommissionen anspråk på att leda EUs utveckling. De använder sitt monopol på att föreslå EU-lagstiftning för att skynda på maktöverföring till Bryssel. Så ur det perspektivet är ju hennes tal viktigt. För mig som EU-realist så är det en chans att få insikt i EU-kommissionens agenda. Vi får ju en föraning om vad som komma skall om vi tittar på förra årets tal, där krävde von der Leyen inte helt oväntat mer makt, mer pengar, fler regleringar av våra liv och vår ekonomi. Och det här tar sig uttryck genom förslag om nya myndigheter. Så flyttas makten till Bryssel. Hon talar om EU som en global spelare, kommer hon göra i år också, bedömer jag. Och hon drömmer om ett militariserat EU. Det kommer vi säkert få höra någonting om. Hon kommer kräva mer pengar. Förra året krävde de 500 miljarder till en ny hälsomyndighet trots att hälsofrågor hanteras av medlemsstaterna. Fler regleringar, vi får se vad det blir i år. Vad vi inte kommer att få höra är ett löfte om att flytta tillbaka makt till medlemsstaterna, att Bryssels detaljregleringar har gått för långt eller att EU-pengar till islamister ska stoppas. Ungefär så. Så ett, ja, oavsett budskapet så är det ändå ett viktigt tal. Ja. Ja, tack. Som sagt, halvvägs lite drygt då i von der Leyens mandatperiod. Abir Al-Sahlani, hur tycker du att hon har skött sitt uppdrag och hur kommissionen har skött sitt uppdrag hittills? Jag har ju tänkt många gånger sedan 2019 när vi kom in att är det så det ska vara? Det har ju liksom kriserna, de stora globala kriserna har ju utlöst varandra. Så jag har frågat mina äldre kollegor som har varit i parlamentet lite längre att är det så ni brukar ha det? Och det har ju varit en väldigt ovanlig mandatperiod med både covid-19 och sen så kom också det ryska kriget mot Ukraina och nu har vi också en pågående energikris. Så det har varit väldigt, väldigt mycket. Givet de premisserna så har kommissionen ändå faktiskt gjort väldigt bra i många, många avseenden. Till exempel att enas kring upphandlingen av vaccinerna och också distributionen av det. Men också att få länderna att ge varandra vård där det behövdes med vårdplatser, akuta vårdplatser. Och mycket av det har ju pågått och där kommissionen har
tvingat medlemsstaterna till enighet. Men å andra sidan så finns det också vissa saker. Också just det, i Ukraina-kriget så har vi ju också varit väldigt eniga. Och vår respons som europeer och Europeisk union har verkligen varit otroligt viktig. Och jag är väldigt stolt över hur vi har agerat som en utrikespolitisk makt i EU. Det som jag tycker inte har varit så himla bra å andra sidan, det är just att uppföljningen av efterlevnaden av rättsstatens principer, där den här kommissionen har släpat med fötterna gång på gång på gång. Vi till och med har varit tvingade från parlamentet att ställa kommissionen inför rätta och dra Ursula von der Leyen inför domstol för att få henne att förstå att när vi har fått nu demokratilåset på plats, eller det man kallar för rättsstatsmekanismen på plats, den lagstiftningen, att hon måste också agera på det och inte släpa efter. Och det är någonting som jag tycker att har varit en pågående trend sedan 20 år tillbaka, att kommissionen fallerar i att följa uppföljningen av implementeringen av EU-lag. Just den här frågan om rättsstatsprincipen kan vi återkomma till kanske här. Och Jakob Dalunde, hur tycker du att kommissionen har skött sitt uppdrag med alla dessa händelser som har inträffat? Jag kan börja med att säga att vi gröna röstade ju inte för von der Leyen som kommissionsordförande. Så vi är ju den meningen i opposition, om en konstruktiv sådan. Men detta sagt så tycker jag ändå att hon är den bästa kommissionsordförande som vi haft på mycket lång tid och sköter sitt uppdrag skapligt. Även om vi gröna skulle se betydligt högre ambitioner på dels klimatområdet men också när det gäller mänskliga rättigheter, rättsstatens principer och migrationsfrågan exempelvis. Men jag tycker också att de senaste åren har ju visat varför vi behöver mer ledarskap på EU-nivån. Vi gröna är ju rent ideologiskt decentralister. Vi vill ha makten så nära medborgaren som bara möjligt. Men i vissa sakfrågor, som i energipolitiken, som i utrikespolitiken, när vi möts av ett aggressivt Ryssland som försöker söndra och härska, spela ut medlemsländerna mot varandra, då behöver EU tala med en gemensam röst. Och där tycker jag ändå att det fungerat skapligt från kommissionens sida. Tack. Och Evin Inchir, vad säger du? Hur tycker du och den socialdemokratiska gruppen i parlamentet att hon har skött sig? Ursula von der Leyen? Nej, men först och främst tycker jag att det är jättebra och jätteviktigt att vi faktiskt har nu under den här mandatperioden fått en kvinnlig kommissionsordförande. Det är första gången i EUs historia. Så det är verkligen viktigt och bra. Men så är, för oss är det också att det här är ingen socialdemokratisk president, utan det är en konservativ president. Och det har väl synts många gånger i den politiken som drivits på. Men å andra sidan, så som jag var inne på tidigare, så har vi också som socialdemokrater varit med och drivit på för att säkerställa att vi får ut så mycket socialdemokratisk och progressiv politik som möjligt. Och så på så sätt så är det ju i stort har hon lyckats ganska väl eller ganska skapligt, och hon har verkligen tillsammans med resten av kommissionen tagit ett ledarskap under en tid som har varit enormt och är fortfarande enormt svårt. Covid först och nu Rysslands aggressionskrig mot Ukraina som påverkar oss och hela världen. Därav måste jag också säga att det är mycket anmärkt att som SD och Charlie Weimers att försöka demonisera EU i en tid där vi behöver hålla ihop. Och EU ska ju inte bara vara en handelsunion, det är ju också en värderingsunion. EUs trovärdighet bygger ju på att vi står upp för de grundläggande fri- och rättigheterna i vår union, så att vi kan ta ansvar för dem globalt. Den attacken som Ryssland nu för mot de grundläggande rättigheterna på global nivå och mot internationell rätt på global nivå, det kräver ett EU som faktiskt står enade och står upp för världen och visar på att vi inte bara är en handelsunion, vi är också en värderingsunion, så att vi säkerställer att vi får en värld som står upp för de värdena. Jag skulle också säga det att Ursula von der Leyen representerar alltså den europeiska partiet EPP, The European People's Party, som är den största partigruppen i Europaparlamentet, och där bland annat då de svenska Moderaterna och Kristdemokraterna sitter. Och Charlie Weimers, du var inne i ditt förra anförande på vad du tycker om kommissionen hittills under den här mandatperioden, men jag ställer frågan igen. Vad, för att du ska få möjligheten att utveckla det ytterligare om du vill, hur tycker du att kommissionen under von der Leyen har skött sig hittills? Ja, om jag hade varit EU-centralist så hade jag varit fullständigt överlycklig. Och vi hör ju Jakob Dalunde och Miljöpartiet
ösa beröm över Ursula von der Leyen, och det säger väl någonting om hur konservativ hon egentligen är. Jag tycker snarare att hon har bedrivit en väldigt socialdemokratisk politik under den här mandatperioden. Jag menar, titta på hur de har drivit på för kvoterade bolagsstyrelser, mer byråkrati för företag, reglerade minimilöner, socialisering av vår skog som EU ser som en gemensam koldioxidreserv, historisk gemensam skuldsättning och införandet av flera nya EU-skatter. Alltså EU-kommissionen har gjort precis vad som kunde förväntas av den under von der Leyens ledning. Vi från Sverigedemokraternas sida, vi såg ju det här komma, och det var därför vi röstade nej till henne och hela kommissionen. Alla andra partier till höger och mitten röstade för henne. Och att de partierna, de är ju inte här idag, men jag förvånas lite över att de ibland klagar över maktcentralisering, för att det var ju uppenbart redan från första början att det var det von der Leyen stod för. Hon gjorde klart det i sitt första tal, att nu ska vi ha en stor konferens om Europas framtid. Och de konferenserna brukar vara enkelbiljetter till Bryssel vad gäller maktöverföring. Så som EU-realist så är jag naturligtvis väldigt kritisk. De har tagit chansen efter Brexit och köra på full fart mot mer överstatlighet i EU. Och det är väldigt beklagligt, och det saknar folklig förankring. Och hur är det i din partigrupp? Är ledamöterna från samtliga partier som ingår i din grupp lika kritiska som du är till von der Leyen-kommissionen? Nej, jag ska vara fullständigt ärlig och säga att det finns partier i min grupp som röstar för flera av von der Leyens förslag, framförallt för att det innebär överföringar av ekonomiska resurser från länder som Sverige till Central- och Östeuropa, och det gynnar naturligtvis deras nationella intressen. Jag försöker övertyga dem om att det är lite, vad ska man säga, som att kissa i byxorna. Det är varmt i början, men det blir väldigt kallt sen. Men jag får debattera vidare där. Länder som Polen kommer ju vara nettobetalare inom cirka 7 år. Så möjligtvis kommer de få inta en mer restriktiv hållning till EUs budgetstorlek då. Det hoppas i alla fall jag. Så att de kommer med oss. Ja. Och när von der Leyen-kommissionen tillträdde och i hennes jungfrutal i Europaparlamentet, så sa Ursula von der Leyen att kommissionen vill bli en geopolitisk kommission. Och det handlar alltså inte bara om att arbeta med frågor som rör de 27 medlemsländerna som vi är nu, utan också spela en roll i världen. Och med tanke på Rysslands invasion av Ukraina, så kan man väl säga att den där rollen har prövats och prövas fortfarande. Och då tänkte jag fråga er, Abir Al-Salani, tycker du det att det är liksom en relevant ambition som kommissionen har att vara en geopolitisk spelare, och vad lägger du i begreppet och hur har det gått hittills? Jag skulle säga att det här är oundvikligt, att vi blir en geopolitisk makt. Det har vi varit ett tag, men vi har varit alldeles för splittrade, alldeles liksom, titta för mycket på våra egna navlar. De var 28 förut, nu blev de 27. Men sen kom de här kriserna, de stora globala kriserna, som också prövade oss som union. Och där tycker jag att vi, både från rådets sida, från kommissionen och från parlamentet, just genom att stå enade, har visat på att vi kan faktiskt leverera att vara en global geopolitisk aktör med värderingar i ryggen, men också en pengasäck i ryggen. Så de här två är ju väldigt, väldigt viktiga. Jag tror att i och med att också Sverige och Finland är på väg in till NATO nu, så kommer också den europeiska dimensionen i NATO att stärkas. Och på så sätt så kommer också EU att bli stärkt i sin roll som en säkerhetspolitisk och försvarspolitisk aktör på den globala arenan. Men EU saknar också en full förmåga till att agera på den utrikespolitiska arenan, där några länder använder vetorätten som en bromskloss, men också som ett påtryckningsmedel när till exempel vi håller inne med deras EU-medel, EU-pengar, för att de följer inte EUs regler och grundläggande fördrag, så använder de då vetorätten
i utrikespolitiken som ett påtryckningsmedel. Vilket är väldigt dåligt. Och Centerpartiet där är, vi är ju beredda att titta vidare på. Vi vill ju gärna också avskaffa den här vetorätten i utrikespolitiken för att vi ska fullt ut kunna agera en utrikespolitisk, geopolitisk aktör på den internationella arenan. Och det finns också vi behöver också titta lite på hur vi ska, det här med utvidgningen, och använda det också som ett redskap för att införskaffa oss en mera. Den frågan har jag lite längre närhet. Ja, men som sagt, det är ett ytterligare ett redskap. Alltså medlemskapet i unionen, vår enighet, våra grundläggande värderingar och grundfördrag och implementering av dessa, sen pengasäcken som vi har. Ofrånkomligt att vi kan bli faktiskt den globala aktören. Tack så mycket. Och Jakob Dalunde, en EU som en global aktör, vad är din inställning? Ja, men, låt oss ta två konkreta exempel. Om vi börjar med covid-19-pandemin, så om vi inte hade agerat gemensamt på EU-nivå, då hade ett fåtal globala läkemedelsbolag kunnat spela ut EUs medlemsländer mot varandra och tvingat oss att betala markant högre priser, vilket hade lett till övervinster hos läkemedelsbolagen. Men istället så upphandlade vi tillsammans, blev en starkare köpare och kunde därmed tvinga ner vaccinpriserna. Vilket betyder att EU betalade alltså lägre summa per vaccindos än USA eller UK. Det är styrkan när vi agerar gemensamt. Och samma sak med energipolitiken. Om inte vi hade haft en gemensam energimarknad, om inte vi hade uttalat solidaritet mellan varandra, då hade kanske inte Ryssland vågat agera gentemot Putin. Då hade de kanske varit rädda. Om vi inte ger med oss mot Putin, då hade vi inte kunnat få köpa fossilgas. Nu vågar Tyskland, jag tycker att de är för långsamma, men de vågar ändå föra en politik som bidrar till att Ryssland nu skär av leveranser av naturgas till Tyskland. Men de vågar det tack vare att vi samarbetar kring energipolitiken och är solidariska. Och det är värt att försvara. Tack så mycket. Och Evin Inchir, en geopolitisk spelare. Jag tror också det är helt oundvikligt, och mer än oundvikligt så kanske det är mer, det finns ett enormt behov om vi verkligen vill fortsätta säkerställa att vi har en världsordning som verkligen är fungerande, och det som vi satte på plats efter andra världskriget med internationell rätt och multilaterala strukturer, så tror jag att det behövs ett starkt EU på global plan som tar ansvar för upprätthållandet av internationell rätt och samarbete i en tid speciellt där vi ser ett Ryssland som attackerar just de värdena, attackera de samarbetena och riskera att underminera helt och hållet. Så det är mycket som står på spel, och tar vi inte ett ledarskap som EU på global plan, så riskerar vi att förlora de här värderingskampen som finns just nu på global plan. Så jag tycker det är både oundvikligt men också viktigt. Tack. Och Charlie Weimers, du representerar då ett parti och en partigrupp som vill stärka medlemsländernas makt i EU-arbetet. Och från den utgångspunkten, hur ser du på den här ambitionen från kommissionen att vara en geopolitisk aktör? Ja, alltså till att börja med, för att fullt ut vara en geopolitisk aktör så krävs militär förmåga. Och det vet ju majoriteten i Europaparlamentet, det vet EU-kommissionen, och det är därför man driver på för europeiska väpnade styrkor. Det finns inte idag, och att EU saknar militär förmåga blev väl väldigt tydligt när Magdalena Andersson försökte använda EUs solidaritetsklausul som ett sista halmstrå för att undvika en socialdemokratisk helomvändning om NATO. Det var egentligen ingen som tog det där brevet särskilt seriöst, för de regeringscheferna i EU vet att NATO för överskådlig tid kommer att utgöra hörnstenen för europeisk säkerhet. Men EU kan utgöra en geopolitisk spelare i ekonomisk mening. EUs svar på det ryska anfallskriget mot Ukraina i form av sanktioner, aktivering av den europeiska fredsfaciliteten är ju exempel på det.
Och det är någonting som vi från Sverigedemokraternas sida bejakar. Vi tycker att det är i sin ordning att EU på mellanstatlig väg stödjer ju Ukraina och att vi gör det överstatligt genom handelspolitiken. Det är någonting som svenska folket har godkänt i folkomröstning. Vad som inte godkänts är ju att EU ska bli en militär maktfaktor. Det är ju EU-kommissionens och EU-parlamentets ambition. Det saknar folklig förankring återigen och det skulle också underminera den NATO-baserade säkerhetsordning vi har i Europa. Och EU bör tänka sig väldigt noga för innan man bygger upp egna parallella militära strukturer, vilket nu sker med EUs militära högkvarter och så vidare. För det sista vi vill i det här läget när vi står mot Ryssland, när vi står mot Kina, är att ha en splittring med USA som ju med sin militärmakt är den yttersta garanten för säkerhet i Europa. Mm. Hur ser ni som är på plats här i Europahuset på just den här frågan om EUs utveckling mot en militärmakt? Delar ni Charlie Weimers beskrivning av den, Abir? Jag skulle vilja säga att alla svenska och de allra flesta nordiska partierna är väldigt eniga i den här frågan. Ingen vill gå mot en europeisk militärmakt. Det vi jobbar med i Centerpartiet däremot är att stärka den europeiska dimensionen inom NATO. Det är därför också vi har varit väldigt drivna i vår vilja att gå med i NATO. Det här är ju inget nytt som för oss har triggats igång av Ukraina, kriget mot Ukraina, men det har vi velat väldigt länge i Centerpartiet just för att kunna säkerställa den europeiska dimensionen inom NATO. Givetvis säkerhet, det bygger vi tillsammans. Det kan inte liksom ett enskilt land bara för sig själv. Och givetvis så är ju samarbetet med USA väldigt, väldigt viktigt och det har aldrig kanske varit viktigare än idag när vi ser hur Ryssland blir bara mer och mer aggressivt och hur Ryssland mer och mer vinner mark i Europa. Nu vet vi ju att det är några länder som går Putins ärenden, bland annat Viktor Orbán i Ungern, bland annat Serbien. Och det här är förluster för oss egentligen. När Putin vinner så är det en förlust för demokratin, för mänskliga rättigheter, för säkerheten, för frihandel, för öppenheten. Så givetvis är det ju det är så vi, eller i alla fall Centerpartiet, säger att NATO är vår väg att stärka den europeiska dimensionen i NATO är egentligen vägen framåt, inte att ha en europeisk armé. Och där är vi alla ganska överens, kan jag säga. Men i våra grupper, i alla grupper, har vi de här stenhårda pro-europeiska krafterna som bara växer. De blir bara fler och fler som ser att deras lösningar, det måste flyttas upp till Bryssel där de nationella regeringarna inte mäktar med att hitta lösningar på sina nationella problem och då, därmed vill de tvinga sina regeringar att förändra genom beslut från Bryssel. Vi är inte eniga med våra egna partigrupper för att vara helt ärlig och där har vi jättestora diskussioner och fighter. Men det är en pågående demokratisk process. Mycket bra att veta i ett sånt här samtal och framförallt när det gäller diskussionen framåt och tillståndet i unionen. Och Jakob Dalunde, delar du Abir Al-Sahlanis syn på EUs militära roll? Vi gröna har ju varit både emot svenskt NATO-medlemskap och ett militariserat EU. Detta sagt så i ett sånt här mycket svårt säkerhetspolitiskt läge där Ryssland invaderar ett europeiskt land, Ukraina, men också i förlängningen hotar säkerheten för många europeiska länder, då behöver vi samarbeta mer. När det gäller exempelvis övningar eller utvecklingen av materiell. Men då skulle jag hellre vilja göra det samarbetet inom EU snarare än inom NATO, eftersom att i min mening är ändå värdegemenskapen större i EU än vad den är exempelvis med NATO-medlemmen Turkiet. Evin, vad är din syn på detta? Nej, men som socialdemokrater så vill vi inte heller ha en militariserad europeisk union. Men det innebär inte att man inte kan ha fortsatt fördjupat samarbete vad gäller säkerhet och utrikespolitiken. Där behöver vi ta ett större ansvar, alltså EU
ta ett större ansvar globalt sett för att säkerställa att vi kan fortsätta vara en röst och en starkare till och med vad gäller just respekten för internationell rätt och mänskliga rättigheter och fred och säkerhet globalt sett tillsammans med allierade som exempelvis vis USA. Så att, men precis så som också Jakob är inne på, det innebär inte att vi inte kan samarbeta vad gäller militärt, alltså bilat mellan medlemsstaterna. Så att nej till ett militariserat EU, men ja till ett säkerhets- eller fördjupat säkerhets- och utrikespolitiskt samarbete. Mm, tack så mycket. Och Charlie Weimers, du var inne på Ukraina här för en liten stund sedan. Och jag vet inte om jag har fått bilden av att ni är någorlunda eniga i hur EUs stöd till Ukraina har varit hittills. Men sen gäller det då, nu verkar det som att det här är en konflikt som kommer att pågå under lång tid. Ingen vet när detta krig kommer att ta slut. Och hur ska då EUs stöd till Ukraina se ut i framtiden? Hur uthållig kan man vara i stödet? Och kan EUs institutioner och de enskilda medlemsländerna vara överens om hur man ska hantera fortsättningen? Vad tror du? Ja, det finns mycket EU-medlemsstaterna kan göra. För det första så har den europeiska fredsfaciliteten som uppgår till 50 miljarder, den har bara använts till hälften, så den skulle kunna användas fullt ut. Jag tror också att det är otroligt viktigt att Europas regeringar gör allt vad man kan för att säkra upp energiförsörjningen så att det inte blir slags folkliga protester som kräver att vi vänder oss bort ifrån Ukraina för att elpriserna har blivit för höga. Här har naturligtvis Europas ledare ett väldigt stort ansvar. Både bakåt i tiden när de har lagt ner fullt fungerande kärnkraft i länder som Tyskland som nu har priser som slår över på elområde 4 i Sverige och så vidare. Men även i Belgien där man talar om att lägga ner kärnkraftsreaktorer och annat. Jag tror vi redan nu behöver förbereda för återuppbyggnaden av Ukraina i form av någon slags Marshallplan. Vi måste göra oss redo för att förbereda och bistå Ukraina med institutionella reformer. För är det någonting vi vet är att återuppbyggnaden av ett land efter ett krig är en öppning för korruption och organiserad brottslighet. Så det gäller att hjälpa de ukrainska statstjänstemännen med att hålla i slantarna så att de går till återuppbyggnad av byggnader, vägar, infrastruktur, skolor, annat och inte ner i fickan på oligarker. Det är otroligt viktigt. Vi måste börja med det redan nu och vi måste försöka aktivera den privata sektorn så att den kan vara engagerad också i återuppbyggnaden av Ukraina istället för att vi skickar budgetstöd och hoppas på det bästa. Vi måste vara väldigt engagerade här för att det ska bli bra efter det krig som vi alla hoppas att Ukraina ska vinna. Evinincir, hur ser du på EUs roll i det framtida stödet för Ukraina? Hur länge orkar man hålla i detta? Och det är ju en av de riktigt stora utmaningarna just nu. Nej, men vi måste orka hålla i, för det handlar om ukrainska folket. Det handlar om folket i EU som också fått ta konsekvenserna av Rysslands folkrättsvidriga brott. Och det handlar om de värdena som vi måste säkerställa respekteras på global plan. Och då gäller det helt enkelt att fortsätta stödja Ukraina, både ekonomiskt, militärt, humanitärt. Det gäller att vi fortsätter att stödja det ukrainska folket vad gäller flyktingmottagandet, och där har vi ju implementerat det så kallade massflyktsdirektivet första gången ever sen det kom till. Och det gäller också att vi fortsätter att spänna musklerna mot Ryssland. Vi har ju redan antagit 6 sanktionspaket mot Ryssland, men vi måste orka hålla ut
ända fram tills Ryssland drar sig tillbaka och slutar upp med sitt folkrättsvidriga agerande. Och sen också måste vi ju fortsätta vara där för Ukraina när då landet byggs upp. Men jag tror också att vi parallellt med att vi sätter press på Ryssland för att Ryssland ska dra sig tillbaka, så ska vi hjälpa till att bygga upp Ukraina där det går att bygga upp. Så det är mycket vi behöver göra. Men det handlar om, återigen, ukrainska folket. Men det handlar också om vår egen befolkning i EU som har fått ta konsekvenserna av Rysslands agerande. Jakob Dahlunde, hur ska EUs långsiktiga stöd till Ukraina se ut? Ja, men dels så måste vi ju inse att även om det skulle bli någon slags förhandlad lösning kring Rysslands invasion av Ukraina, så kommer vi fortsatt vara i ett läge där Ryssland förmodligen skulle vilja göra ett liknande försök om 5 eller 10 år. Så att vi har ju det här är en fråga som vi kommer leva med i decennier. Och då måste vi angripa själva kärnan. Det är ju att vi i Europa finansierar den ryska militärmakten. Hälften av Europas skatteintäkter kommer från försäljningen av fossil energi. Så att det är vi i Europa som har betalat för att Ryssland har den här möjligheten, och vi fortsätter göra det. Och genom att sluta köpa kol, gas, olja och uran från Ryssland, så underminerar vi den ryska regimens möjligheter att långsiktigt kunna underminera fred och frihet i Ukraina och andra länder. Och sen behöver vi också såklart fortsätta med biståndsarbete, både på europeisk nivå men också på bilateral nivå mellan länder och Ukraina, men också på lokal och regional nivå. Jag vet att Sveriges kommuner och regioner bedriver ett utmärkt biståndsarbete med sina motparter i Ukraina, och det är oerhört viktigt att vi fortsätter med det, för Ukrainas sak är vår. Mm, tack så mycket. Och Abir Al-Salani. Alltså jag är ju väldigt imponerad egentligen av vårt gemensamma svar gentemot kriget där, alltså, och i alla EUs institutioner som klarat av att hantera kriget hittills. Samstämmigheten har ju varit enorm, och många länder som i januari det här året inte kunde tänka sig att inte köpa rysk gas har kommit in i matchen för att deras ekonomier är beroende. Men samtidigt är det ju skamligt att vi fortfarande köper mer gas och olja av Ryssland än vad vi skickar motsvarande belopp till Ukraina i militärt och ekonomiskt bistånd. Där måste vi, och vi i Centerpartiet är pådrivande för att det militära och ekonomiska biståndet till Ukraina ska öka. Det som är också blir viktigt i återuppbyggnaden, som de allra flesta också här har nämnt. Och där ser jag från Centerpartiets håll att det är väldigt viktigt att återuppbyggnaden inte bara säkerställer att vi bygger upp ett demokratiskt och välfungerande vad gäller rättsstaten Ukraina, men också ett Ukraina som är inkluderande för alla sina medborgare. Ukraina har ett enormt problem vad gäller människor med funktionsvariationer, och vad gäller barn, föräldralösa barn, där institutionalisering är ett verktyg för att liksom undanjomma de barnen från liksom det offentliga rummet. Där är det väldigt viktigt att vi har extra liksom öppna ögon när det gäller uppbyggnaden, och kräver verkligen och har det som krav på återuppbyggnaden. Och det andra är också där att Ryssland och de ryska förövarna i den ryska militären ställs inför rätta och faktiskt betalar skadestånd till Ukraina. För att vi kan inte ensamma finansiera detta. Vi och Ukraina kommer inte heller själva att kunna mäkta med att finansiera detta. Ryssland måste också betala för återuppbyggnaden. Och vilket leder oss då den tredje pucken som är väldigt viktig, det är det långsiktiga arbetet gentemot Ryssland. Vi har då ett land i Europa med 150 miljoner invånare som går i en helt felaktig inriktning eller demokratisk politisk utveckling. Och den stora frågan kommer att bli, hur länge kommer Putin att vara vid livet och vid makten? Kommer vi att låta Ryssland vara, eller kommer vi att försöka efter att kriget är slut att i alla fall mellan folklig basis att försöka stärka de demokratiska krafterna i Ryssland, så att vi får en varaktig förändring i detta stora europeiska land, så att de kommer med i den demokratiska klubben, och därmed menar inte jag EU, men i alla fall den demokratiska klubben globalt, för att ett demokratiskt Ryssland är också en garant för fortsatt fred på kontinenten och i EU. Tack så mycket. Det är nästan ett ämne för ett eget seminarium, den frågan. Ja. Charlie Weimers,
Och just det, alltså följdverkningarna av Rysslands invasion av Ukraina, det är ju, de visas ju ganska tydligt, precis som vi har varit inne på här nu. Och en av de frågorna som står just nu allra högst på agendan, det är ju energipriserna. Och i dagarna läggs nu ganska skarpa förslag om hur man ska, så att säga, försöka att stävja den situationen som är, för att vi ska, EUs medborgare ska ha en dräglig vinter framför sig. Vad tycker du att EU kan bidra med till när det gäller energiförsörjningsfrågan? På kort sikt och på lång sikt? Jag skulle vilja börja med att säga att vi ju såg rekordpriser redan före Putins invasion. Och det kan vi tacka Europeiska centralbanken och EUs beslutsfattare för. För medan ECB kört sedelpressarna på max för att hålla EMUs barnskötta ekonomi flytande, har beslutsfattare i Bryssel, Stockholm, Haag och Berlin bedrivit en energipolitik som, ja, kan beskrivas som rent självskadebeteende. Man har stängt kärnkraftverk, man har motarbetat energiutvinning i EU. Och en föga känd sak är att Gazprom och Nord Stream pumpade in 100 miljoner kronor i organisationer som jobbade för att motutverka energiutvinning i EU. Detta borde man naturligtvis titta på framöver och dra slutsatser av. De partier som är representerade förutom Sverigedemokraterna här idag har ju stött den destruktiva politik som bedrivs. Man har röstat för att klassificera kärnkraften som icke-hållbar i somras, månader efter Putins invasion. Och jag funderar på, liksom, finns det ingenting som kan påverka inställningen till kärnkraft? Inte ens energipriser som stiger i höjden. Vad ska krävas, undrar jag. Här måste EUs beslutsfattare se sanningen i vitögat och konstatera att vi behöver titta på, kan vi utvinna gas i Europa? Kan vi bygga kärnkraft? Kan vi bygga terminaler för flytande naturgas för att kunna importera? Alla de här sakerna måste till, för sanningen är ju den att annars kommer folket att reagera. Åldringar vill inte tälta under sina bord för att beslutsfattare i Europaparlamentet har sina höga principer. Så enkelt är det bara. Mm. Jag tror att Jakob Dalunde är jättesugen på att lämna en replik på vad Charlie Weimers har sagt här precis. Jo, men den här energiutvinningen som låter så snällt och trevligt, det är ju fossil energi, det är kol, gas och olja som vi inte vill utvinna för att det bidrar till klimatförändringarna. Och vi kan liksom inte lösa ett problem genom att förvärra ett annat. Den energiutvinning vi däremot vill se och har sett en fantastisk utveckling för, det är förnybar energi. Vindkraft och solkraften exploderar just nu i Europa. Och även om man inte delar mina ideologiska reservationer med kärnkraften långsiktigt, så även om man då skulle vilja ha mer kärnkraft, den kan ju stå tillgänglig först om decennier. Det enda sättet vi kan öka energiproduktionen i närtid, det är ju dels vindkraft men framförallt solkraft. För det går att expandera snabbt och direkt. Och sen kanske det absolut viktigaste, det är att satsa på energieffektivisering. Runt om Europa så har vi ett fastighetsbestånd som bara står och blöder energi. Fastigheter som inte är byggda för att vara energisnåla. Där måste vi komma in med skattemedel och stötta renovering, energieffektivisering. Det är det bästa sättet att vi snabbt kan få ner energipriset i Europa. Tack så mycket. Och jag tänkte att vi skulle hänkta på det genom att också prata om en annan prioriterad fråga för EU-kommissionen, och det är det som kallas för den gröna given och som syftar till att EU ska bli en, alltså en klimatneutral region så småningom. Och EU-kommissionen har lagt ett stort antal lagförslag här om året i det som kallas för Fit for 55 och som just nu behandlas av medlemsländerna och Europaparlamentet. Och Jakob Dalunde, som jag vet du jobbar med energi och klimatfrågor väldigt mycket, hur ligger vi till i det arbetet? Hur går det?
Alltså om man ser på riktningsutvecklingen så är det ju fantastiskt att vi äntligen går i så att säga, i politiskt i positiv riktning snarare än förvärrande riktning. Men det är fortfarande hastigheten alldeles för låg i klimatomställningen. Den politiken som EU-kommissionen föreslår hade väl varit adekvat för ett par decennier sedan. Men nu är vi i ett akut klimatnödläge. Utsläppen måste minska drastiskt. Och det gör ju tyvärr inte kommissionens förslag. Så det är väl där min kanske största besvikelse ligger hos en EU-kommission som uppenbarligen inser att klimatfrågan är på riktigt. Vi måste agera, men ändå av outgrundlig anledning bara föreslår små steg framåt. Men det är ju inte EU-kommissionen som beslutar om hur lagstiftningen ska se ut, utan det är Europaparlamentet och medlemsländerna. Kan ni skärpa de här förslagen från kommissionen? Det har vi definitivt gjort, men titta på klimatlagen. Där bidrog visserligen Europaparlamentet med en lite högre ambition än EU-kommissionen, men fortfarande otillräckligt i vår gröna synvinkel för att ha en klimatpolitik i linje med vetenskapen och Parisavtalet. Varsågod. Vi ska ju med oss att också EU-parlamentet är inte en homogen grupp av människor, utan vi tillhör olika partigrupper med olika viljor. Och vad gäller just de ambitionerna, hur stora de blir, det bygger på att det finns en majoritet som vill mer. Och dessvärre har vi ju sett i flertal gånger att de konservativa dessvärre också ibland tillsammans med den liberala gruppen har satt stopp för ännu mer ambitiös miljö- och klimatpolitik. Så vill man verkligen få till en ambitiös miljö- och klimatpolitik så bör man ta sig en funderare 2024 på vilka man väljer att lägga sin röst på. 2024, då är det val till Europaparlamentet nästa gång. Det är parlamentsval, exakt. Ja, viktigt att komma ihåg. Jag vet att så här, vi ska inte gå i polemik här, jag gillar inte polemik så mycket, men jag tycker det är väldigt viktigt att inse också att vi har ett ministerråd bestående av 27 olika regeringar, och så har vi ett EU-parlament som består av också 27 olika länders parlamentariker i olika partigrupper. Och för att vi ska samsas så måste vi också ha realistiska målsättningar. Ibland får vi inte allt vad vi vill, men tillräckligt hög ambition. Även om det är små steg så är det mycket bättre än det som varit innan. Även om vi i Centerpartiet, vi hade velat se mycket högre ambition än det som är 55. Men nu var det som vi kunde åstadkomma som parlament som alla enades kring. Och tillsammans med de 27 regeringar som inte heller direkt folkvalda, ska jag säga. De är också utsedda av sina partier. Det är ingen som röstar på en minister, va? Så... Och vi som är de direkt folkvalda, vi måste förhandla med de här två institutionerna, kommissionen å ena sidan och sen rådet å andra sidan. Och vi är inte alls nöjda, men det här är en bra början. Och det är ju det som är det fina med EU-samarbetet, att man diskuterar och förhandlar med varandra. Och ibland kan det bli hyfsat bra, ja. Eller hur? Ja, ja. Jag tänkte ställa frågan till Charlie Weimers också just om klimatpolitiken. Hur ser du på EUs ambitioner? Är de realistiska? Är de för ambitiösa? Eller är de för vaga? Ja, om vi tittar på hur långt EU har nått sedan 1990 så har man ju lyckats sänka de fossila utsläppen med 25%. Nu ska man då efter 22 år senare... Nej, vad blir det? 32 år senare så ska man hämta igen resterande 25% på 8 år. Och det finns naturligtvis en brist på realism i det som riskerar att leda till förhastade beslut där man allokerar resurser felaktigt och så vidare. Jag tror ju att EU har en väldigt viktig roll exempelvis i att kraftsamla vad gäller möjligheten till utbyggnad av små modulära reaktorer som man placerar ut där energibehovet är som störst, exempelvis i Skåne. Genom ett gemensamt arbete inom forskning och utveckling där så kan man förkorta den tid som krävs för att uppföra nya reaktorer. Och det kan vi ju faktiskt titta på tack vare den omröstning vi hade i somras, där Europaparlamentets majoritet klassade kärnkraften som hållbar inom taxonomin. Och alla andra partier på plats här idag, Socialdemokraterna, Centern, Miljöpartiet, röstade emot det. Och, jag tänkte passa på att fråga Eivind Incher, som ju säger sig då stå för en ambitiös
miljö- och klimatpolitik. Nu när Socialdemokraterna säger att utbyggnad av kärnkraft ändå vore ganska bra, kommer ni rösta med oss konservativa fortsättningsvis för utbyggd kärnkraft i Europa? Evin Inci, vill du svara på Charlie Weimers fråga? Ja, men prioritet ligger ju det förnybara och det hållbara givetvis. Och sen så är det ju också som det tidigare sagt, att bygga upp ut kärnkraften kommer ju ta år. Så det kortsiktiga och långsiktiga skulle jag vilja säga, det primära är det förnybara och det hållbara. Alltså vindkraft, vattenkraft, solkraft och så vidare. Sen har vi ju öppnat upp för kärnkraften också som en del, men det är inte det mest prioriterade. Sen måste jag bara säga att prata om brist på realism, om vi nu ska prata om brist på realism, så innebär realism att förstå vad konsekvenserna av miljö- och klimatförändringar faktiskt innebär. Det innebär mer översvämningar. Vi ser det till och med i länder runt om i EU. Det innebär en minskad biologisk mångfald. Det innebär allt fler krig globalt sett. Så det här med att ställa om, det är inte om vi vill eller kanske, utan det är ett måste, för att det påverkar varenda en i vårt land. Det påverkar varenda en i hela Europeiska unionen. Det påverkar varenda en runt om i världen. Frågan är då hur vi ställer om. Hade Charlie Weimers och hans ECR-grupp fått bestämma, så hade den här omställningen inte ens börjat. För varenda ambitiös förslag som vi lägger fram rustar de konstant emot. Så att det här med att vara realist skulle jag vilja då säga att både Charlie Weimers, Sverigedemokraterna och ECR är långt ifrån att vara. Tack så mycket. Jag tänkte att vi skulle kort prata om en annan fråga som har uppmärksammat stort under den här mandatperioden, och det är EU:s migrationspolitik. Och i veckan, alldeles dagarna här, så har Europaparlamentet och 5 roterande ordförandeskap i rådet, däribland Sverige, kommit överens om en så kallad vägkarta framåt mot den här gemensamma migrationspolitiken, och som har sin utgångspunkt i det som kallas för asyl- och migrationspakten, som Sveriges EU-kommissionär Ylva Johansson faktiskt ansvarar för i kommissionen. Och då är frågan, kommer vi att ha en gemensam asyl- och migrationspolitik på plats under den här mandatperioden? Abir Al-Salani, vad säger du om den? Centerpartiet och jag är pådrivande i frågan att vi måste ha en gemensam migrationspolitik på europeisk nivå som är hållbar, som är förutsägbar och som är ansvarsfull och medmänsklig. Vi kan inte bara låta det vara som det är idag. Vi kan inte vara tillbaka till 2015 där människor dog och de dör fortfarande på Medelhavet i sina försök att ta sig över till trygghet och säkerhet. Det vi ser nu, den enorma solidariteten med de ukrainska flyktingarna i och med att man triggade igång det massflyktsdirektivet, har ju aldrig hänt förut, sedan 2012 när det här direktivet kom på plats. Och vi ser hur, när vi agerar tillsammans, hur bra det kan bli. Och där vi kan också fördela gemensamt ansvaret, hur bra det kan bli. Och jag är väldigt positiv till och optimistisk till den här roadmap som kommissionär Ylva Johansson med de 5 roterande ordförandeskapet har presenterat. Det har varit trögt, det har varit väldigt frustrerande för oss som har jobbat med migrationspolitiken att det inte har gått framåt. Där stora vattendelarna har varit den gemensamma ansvarsfördelningen. Där finns det vissa som inte alls vill ta något ansvar, och där finns det vi då, som oss som i Centerpartiet, vi anser att vi ska ha en obligatorisk omfördelning av ansvaret. Men också den andra vattendelaren är rättigheterna under asylprocessen. Och där är vi också väldigt, väldigt olika. Så de här 2 vattendelarna är väldigt viktiga att få på plats, och jag tror att vi kan komma framåt i med den här vägkartan som man beskriver. Vi måste kunna ha en rättssäker, hållbar, förutsägbar medmänsklig asylpolitik som ger rätt till den som behöver skydd att få stanna. Men den som inte får stanna, den får åka också hem och veta det i god tid och inte liksom hamna mellan stolarna eller hamna utanför systemen helt och hållet. För det är inte heller medmänskligt. Tack så mycket. Jakob Dalunde, är du lika
optimistisk kring den här vägkartan. Nej. Som vi kommit överens om. Ibland får vi höra i migrationsdebatten att alla människor som är på flykt kan inte få plats i Sverige. Och det är det heller ingen som föreslår. De flesta människor som är på flykt vill ju inte fly till varken Sverige eller till en annan kontinent, utan vill bara kunna få leva där man har levt, i fred och frihet. Enligt FNs flyktingorgan så är det ungefär 1 miljon människor som vill fly till EU. Och det kan ju låta som otroligt många människor. Men vi ska ju komma ihåg att det är ungefär 500 miljoner människor som lever i Europa. Tänk att man har en by med 500 personer i. Självklart har den byn plats för en person till. Om vi skulle ha en gemensam fördelning där alla Europas länder tog sitt ansvar, så skulle vi utan några som helst större problem kunna ta emot den miljonen människor som är på flykt, exempelvis undan Assads terrorregim i Syrien, för den delen. Och så att jag är otroligt besviken på att istället för att säkerställa att vi har den typen av gemensamma åtaganden i Europa, så lägger vi vår fokus och våra resurser på att förvägra människor rätten att söka asyl. Patrullbåtar som åker längs Medelhavet och håller flyktingar borta. Och det tycker jag är ovärdigt. Tack så mycket. Och Charlie Weimers, du har en annan syn på denna fråga, skulle jag gissa. Den här, har du sett den här överenskommelsen som träffades häromdagen om den fortsatta asyl- och migrationspolitiken? Hur ser du på den? Ja, alltså till att börja med, EU har en roll inom det yttre gränsskyddet, för faktum är ju att Greklands, Polens, Litauens, Spaniens, Italiens gräns också är Sveriges gräns genom Schengen. Har man tagit sig in i EU så kan man också röra sig fritt, och många har ju mycket riktigt valt att ta sig till det rika Nordeuropa då. Vi har en kommission som samtidigt säger nej till i att EU-pengar går till finansiering av gränsbarriärer, och att då ge makten över migrationspolitiken till en sån instans är vi väldigt kritiska mot. Det förslag som Ylva Johansson har presenterat, migrationspakten, är feltänkt i grunden. Staten måste själva ha rätten att besluta vem och hur många som får komma och bo i deras länder. Det är ytterst en demokratisk fråga som Sveriges riksdag måste få besluta. Som det här förslaget ligger så kommer inte ens en enig riksdag att kunna införa ett asylstopp om man kommer överens om det. Inte utan att betala miljardböter till EU enligt det här förslaget. Och det är i grunden odemokratiskt. Istället så är det Storbritannien och Danmark som har rätt modell, tycker vi. De som söker asyl bör prövas i ett tredje land där de också får asyl om det beviljas. På det här sättet tar man bort alla incitament för ekonomisk migration. Ylva Johansson har ju förut sagt att 2/3 av människor som söker sig till Europa är ekonomiska migranter snarare än asylbehövande. Vi kan med ett sådant förslag stoppa döden på havet, och sanningen att säga så finns det ju ingen på den liberala vänstersidan som har en lösning för att stoppa döden på havet utom att låta alla komma till Europa. Och det vet vi ju fungerar inte, med tanke på att effektueringen av utvisningsbeslut är väldigt låg i hela EU. Vi saknar utlämningsavtal med väldigt många länder, så i Sverige exempelvis, många som begår brott kan inte utvisas till länder som Irak och Marocko exempelvis. Så att vår modell är egentligen den enda realistiska. Det säger Charlie Weimers. Det finns andra uppfattningar om det säkert. Nu är det så här att tiden börjar närma sig slutet här väldigt, väldigt snabbt. Och då tänkte jag avsluta med att mycket, mycket kort berätta för oss om vilka förväntningarna har ni på vad Ursula von der Leyen kommer att säga i nästa vecka? Och ni får vara mycket kortare än vad hon kommer att vara i nästa vecka. Evin Inci, varsågod, väldigt kort. Nej, men jag hoppas ju att hon får med att vi måste steppa upp arbetet vad gäller respekten för demokrati och mänskliga rättigheter och rättsstatens principer. Vi har länder som dessvärre inte respekterar, och jag hoppas också att hon får med hur vi säkerställer att vi verkligen ställer om
som hela Europeiska unionen, men också att vi tar ett globalt ansvar för det, och också det som vi har pratat om, det strategiska autonomin, ett EU som tar ledarskap globalt sett. Men sen så vill jag också, på personlig basis, så hoppas jag också att hon säkerställer och får med att vi behöver driva på en feministisk politik i EU och globalt, för vi vet att de utmaningarna som vi står inför, de påverkar faktiskt de mer utsatta ännu mer. Kvinnor och barn är bland dem. Tack så mycket. Abira Salani, varsågod. Ja, vi i Centerpartiet och Renew har ju diskuterat just de här frågorna hela veckan. Det är väldigt många timmar som har ägnats åt det här. Och där har vi tre prioriteringar. Det första är att vi måste ha europeiska gemensamma lösningar på energikrisen. Vi riskerar att möta den dyraste vintern hittills. Och därför så måste vi hitta lösningar på energikrisen för både medborgare och våra företag och institutioner. Det andra är att nu när vi försöker hitta de här lösningarna på energikrisen får vi absolut inte tappa fokus på klimatkrisen och omställningen. Den kampen måste vi fortsätta med. Och det tredje, våran käpphäst i den liberala gruppen, nämligen rättsstatsmekanismen. Om vi inte följer, om inte alla medlemsstater följer EUs grundläggande värderingar, då har vi inget EU att prata om egentligen. Därför så måste Ursula von der Leyen nu på riktigt adressera problemet med Polen, med Ungern och de andra länder som nu hakar på vad gäller att demokrati, mänskliga rättigheter, rättsstaten ska respekteras i EU. Punkt. Tack så mycket. Jakob Dahlunde, varsågod. Vi har flera kriser parallellt. Vi har klimatkrisen, vi har energipriserna och vi har Putins invasion av Ukraina. Vi behöver inte låta dem stå emot varandra, vi kan lösa dem gemensamt genom att sluta köpa fossil energi från Europa och investera i förnybar energi och energieffektivisering. Och det förväntar jag mig från EU-kommissionen. Tack så mycket. Och Charlie Weimers, mycket, mycket kort. Ursula von der Leyen satt ju i den tyska regering som påbörjade avvecklingen av kärnkraft i Tyskland, och jag hoppas att hon tittar europeerna i ögonen och ber om ursäkt då den politiska klassens vägnar för dess naivitet, att de knöt Europas energi till Ryssland. Jag hoppas att hon klargör att nu är det en ny giv för energipolitiken som bygger på att europeernas bästa, europeisk oavhängighet av Ryssland och fossilfria energikällor. Tyvärr så tror jag vi bara kommer att höra krav på mer pengar, mer makt till EU, samtidigt som inslagen av planekonomi kommer att öka. Jag förväntar mig inte något annat än att bli ganska besviken. Återstår att se Charlie Weimers. Tack så mycket. Och jag ska säga det innan vi slutar, att det här Ursula von der Leyens tal om tillståndet i unionen kommer att visas i direktsändning i Sveriges Television på onsdag den 14 september klockan 9.00 för den som vill titta. Därmed är vår tid slut. Europaparlamentarikerna Evin Incir, Abir Al-Salani, Jakob Dahlunde och Charlie Weimers. Tack så mycket för att medverkade, och tack till alla er som har tittat på denna sändning. Tack så mycket.